What's up boys and girls, välkommen tillbaka till en helt ny video. I dagens video har vi ny energi och roligheter. Idag så dricker vi saft och ska vi äta pasta, köttfärssås och ketchup till. Men jag tänkte på nu att ketchupen sprider sig. Jag har inte så jävla mycket ketchup. Hur mår ni då? Mår ni bra? Mår ni dåligt? Mår ni sådär? Jag mår skitbra, hörni boys. Så nu är det jävligt klart, ska vi smaka. Oh my god, det här är gott. Det här är för gott. Ja. Så här. Jag tar så här mycket oftast. Oftast när jag gör mukbang. Det är bara för att det ska kunna bli en lång video typ. Ja, saften också skitgod. Vad ska ni göra då? Vad ska ni äta idag? När ni kollar på den här videon, hur mycket är klockan hos er då? Är det midnatt? Mitt på natten? Välkommen ni som är nya prenumeranter och ni som är gamla. Ni vet. Alltså jag vill inte göra något. Ja, men jag tror som ni vet i alla fall att jag är glad att ni alltså är på den här kanalen och kollar. Det är jag faktiskt skitglad för. Och som dagens kommentar, man ska hitta den. Och shoutout till
Annie. Shoutout till Annie. Hon skrev: härlig mukbang och vilken kung du är. Nej. Jag är inte kung. Det är ni som är kungar. Au. Det är ni tittare. Det är ni som är kungar här. Inte jag. Och så här, om ni mår dåligt, alltså om ni, alltså, när jag menar ni, om ni mår dåligt, alltså om ni är sjuka, tycker jag synd om er. Det är inte kul att vara sjuk. Inte kul. Inte kul. Men ja. Där. Det är några så det är många som kollar men inte prenumererar. Men prenumerera snälla. Om inte du har ett konto, snälla skaffa ett konto. Skaffa ett konto och prenumerera. Snälla. Och så här, mitt content så här. Jag vill att mitt content ska vara så här att jag lägger upp vad som helst, alltså allt himmel och jord. Det är bara för att om folk vill säga nej, jag vill kolla på det här, jag vill kolla på det här, så har jag det här på min kanal. Så att jag gör allt möjligt. Jag vet inte, men ja, så här. Jag gör allt möjligt. Mukbangs. Ja, vad mer? Och jag lovar, jag kommer släppa fler mukbangs. Ja. Någon kan göra mukbang i bilen ibland. Så.
Ja. Ja. Det ska man egentligen säga. Just det. Vad vill ni se på den här kanalen? Just det, jag gör allt möjligt. Men jag vill också veta vad ni vill se. Ja. Alltså jag ber om ursäkt hela timmen. Jag ber om ursäkt. För annars. Ja. Jag fattar inte varför. Ja, förlåt. Nej. Men hoppas ni har gillat den här mukbangen. Vill ni ha fler sådana här mukbangs så prenumerera. Mitt mål är att komma upp till 810 prenumeranter. Det är mitt mål. Det har jag redan sagt. Men ja, tryck på tummen upp, prenumerera så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Peace out.